Tjenare, tjenare, Swedacar. Välkommen tillbaka till det här Last Days of June. Last Days, yes. I am from France and this is the Last Days of... Nej, det lät inte bra. Så pratar de. Vi ska spela den här förbannade jägarskiten nu. Vi försöker rädda vår fru. Vi har fått ungen med bollen att det inte blir typ i vägen, på vägen. Där han var i vägen. När vi körde på vägen. Och vi har stoppat hon där, eller vi har hjälpt henne att surra lasten, vilket gör att hon inte behöver stanna bilen mitt på vägen. Och då ligger paketet över vägen så att vi kör över vägen och frugan dör. Och nu är vi på sista här kanske, jag vet inte, alltså sista avsnittet eller inte. Man brukar få göra om, kanske gå tillbaka, men nu är det jägarjäven som är i vägen. Jag tror inte vi behöver spela gammelgubben faktiskt inte, för att han har ju ingen tavla. Men möjligheten är ju att vi kanske gejar till det och gifter oss med honom istället. Det vet vi inte. Jaha, det är han som är den här som bor i stora huset, rik, snobbig, jävel. Korkad idiot utan ögon, han också. Han vill vara som sina förfäder, för de var jägare allihopa, ser vi. Ja, det är inte smart av dig. Du blir en mördare tack vare det. Och då pratar jag. Jag hoppade till. Jävla kakadua. Jaha, det är därför han vägrar släppa det här med jägare i saken. Han vill ha tillbaka medaljen. Okej. Okay. Ja, ja, men det... Okej, okay. Makes lite sense nu alltså. Makes lite sense. Jo, han blev ju inte en djurmördare på det sättet. Utan jag tänkte ju att han... mördar ju... frugan. Han bara står och skrattar. Ja. Skön musik som tusan. Undrar hur mycket copyright fjanteri jag kommer få här. Ja, precis. Siktade på hennes obefintliga tuttar. Man får inte sikta på obefintliga tuttar. Så är det. Man får inte sikta på tuttar alls. Men just obefintliga tuttar, det är något speciellt med dem. Men alltså vad... Jaha, nu kör de iväg. Klockan är väl typ 3 snart, gissar jag. För det, allting utspelar sig mellan 3 och 7 den här eftermiddagen. Står inte varför de väntar till så sent innan de kör iväg på pickeluringen. Aha, jag sa pick. Picknick. Badunk. Det kallas att skalla någon i skrevet. Picknick. Så nu är det klockan 6 och nu är det 1 timme kvar innan olyckan händer. Så det är den. Vänta, där är 3 kort. Det är där liksom 3 olika möjligheter till slut eller så. Alltså, han låter som Mr. Bean. Så kan man inte låta. Det blåser. Hur länge har den här flugit omkring med medaljen, undrar jag. Återstår att se. Åh, nu är det jag. Då kan vi börja med att titta runt lite i huset här. Trevligt, trevligt. Åh, det är något som lyser. Ett litet ljus som lyser. Okej, vi tittar här. Ja, arkebusera honom. Kan vi också springa? Åh, vad fult han sprang. Här kan vi titta. Okej, ja, det var tydligen allt. Nu ska vi se när vi har gått ner för trappen. Trappen, kolla hur han springer nu. Det värsta jag sett. Ah, så han har varit ute med fadern sin och mördat björn. Ja, elefanter också tydligen. Fy fan vad jag tyckte illa om det. Där är gubben gammal. Och sen är väl gubben död. Här är ett foto till. Hans första gevär. Nej, nu ska jag gå och hämta mer dricka. Padung bara! Titta, ny dricka. Jäklar vad snabb jag är! Men Swedac, det där har du redigerat. Nej, Ankefanten. Varför jag såg elefanten där? Anke jävel har inte redigerat. Oh, där kan man... Hur kommer man upp dit? Ja, skitsamma. Tycker synd om den som putsar
glas, höll jag på att säga, i fönsterna. Åh, oh, vilken tur att vi tittade under, för nu får vi inte vara där inne med... Oh! Peppel, peppel, piron, paron. Jag tyckte väl... Alltså, undrar om det var därför jag rensade vid trädet här innan. Jag... Sluta springa så. Jag vet att det är ditåt jag ska, men... Jag vill ju... undersöka lite, lite sådant här innan vi går vidare. Nej! Vänta. Ska jag kunna göra ännu mer då? Jag hörde ungen också någonstans. Oj, vad sakta du springer i trapporna! Jag tror du får trimma dina knän så att du blir en ultimat löpare. Men alltså, ska jag kalla hunden till hus där den är? Ja, jag vet. Det är mer utforskarbar. Jag ska... Oh, titta här. Oh, här kan man kissa. Om man inte vill dricka vattnet. Det går ändå. Smakar inte riktigt lika gott, men... Jag menar, är man uttorkad i Saharaöknen så har jag sett på han Bill Grills-saken att det är så man ska göra. Varför kan vi inte... Är det inte... Vänta, flytta på dig. Varför kan vi inte... Det är vårt hus där nere. Det är fantastiskt, liten mölarist. Så. Så, kalla på hunden här då. Nej, skit. Han är ju brutal. Vad var det här med kalla med hund? För då kan inte ungen leka med... Nej. Unge, skjut ungen. Mm. Nej. Så jag måste ju få bort bollen från ungen då. Skjut ungen. Det räcker. Så är frugan räddad. Ja. Det var någonting annat vi kan skjuta. Men nu är här öppet. Så nu kan jag gå tillbaka till de andra och gå in där. Vi kan inte, kan vi... Okej, jag behöver hunden. Jag måste alltså leta upp den här. Var fan är de? Jag måste alltså leta upp den där förbannade... Hej? Kan vi... Ja? Jag försökte flexa för henne, men det gick ju inte så bra. Okej, ungjäkel. Var är du? Var är du? Jag hör er. Jag hör er. Vänta, jag undrar lite. Kan du kliva över såna här? Nej, det kan du inte. Ta-da! Kan du öppna grindar från fel sida? Nej. De har mikro... De har så Donald Trump-händer, men de når inte igenom staketet. Du, hundjäkel! Nej! Skjut! Ja, men hallå, det är din hund! Ska du bara ge upp så... Åh, det där vi inte ska gå ut. Alltså, då vet jag inte. Då måste jag nog spela igenom den här scenen för att se liksom vad som händer. Det hjälper ju inte att vissla på hunden. Ja, det är bara att följa efter och panga iväg här liksom. Så det är helt galet. Var är du? Här inne. Öppnade jag inte den grejen? Förbanna mig, lägg äggslibriga drägg, skitstövel och bandit. Tror de går så? Vänta, kunde vi titta på den? Nej, det kunde vi inte. Ska vi se, var är han? Var är grinden? Där är grinden. Titta, här är grinden. Varför glömde jag öppna den? Så. Svaren så behöver det inte vara. Skit!
på som när min morfar skulle lära. Var det min lillebror som hade svårt att säga ljudet. Ljudet, försöker inte blåsa mikrofonen. Så mormor satte ett ljus framför på bordet och sa, om du säger rätt så kommer du blåsa ut ljuset. När du säger, eller var någonting, nej, F var det. Om man sa det tillräckligt högt och ljudigt så blåste han ut ljuset. Så satt han och sa fis, för det tycker småbarn är roligt. Aha, roligt ord, fis, fis. Och så skulle han göra det rätt och så blåste han ut ljuset. Och liksom, för det blev ju lite luft. Gick bra en stund, han tränade, lyckades inte blåsa ut ljuset. Och kom morfar, skit heter det, sa han och blåste ut ljuset. Det var allt. Jag förstörde skämtet lite där. Okej, det där. Det är därför han går ut. Ja, men vi måste nog tyvärr göra det. Första gången bara för att kunna se liksom... låsa upp lite möjligheter. För det här är tre kort. Där är det första kortet. Oh, skit i medaljongen! Skit i medaljongen. Skit i kalsongen! Det rimmar! Det måste vara sant! Det var inte sant, jag ljög. Jag har inte sketit på mig. Inte än i alla fall. När man är gammal och gaggig. Tänk när man är gammal. Man bara ligger där och blir omhändertagen på ett hem. Det kommer söta små sjuksköterskor och byter blöja på en. Vilken dröm. Ja, man har fått något gott att dricka också på alkoholet. Han låter som Scooby-Doo. Jag kan inte ändra någonting på den. Jag kan inte ändra någonting på den. Jag måste in här igen och se om det är någonting jag kan ändra på denna. Tyvärr. För att han har ju tre kort. Så att leker bollen med draken så blir hon, har hon inget snöre och de dör. Leker ungen med hunden så har hon repet. Men då kan ju inte han, alltså vi behöver ju, är det inget annat vi kan göra här då? Vi behöver ju att ungen inte leker med hunden. Så enkelt är det. Varför börjar vi där inne? Men vänta. Jag har en liten idé. Om vi lockar den här... Det här går inte, va? Ja, nej. Jag har någon idé här. Jag måste testa innan. För att jag har lärt mig det att man... att man väcker eller gör lite... Så, skjuter vi från det hållet. Jävla äpplen. Men ledtrådarna är ju lite i... Alltså, vem är det? Det är ungen. Så vi ska nog spela ungen förresten. Det måste det vara. Ungen får inte leka med hunden. Jag måste jaga... Nej, men det gör vi. Jag avslutar den här förbannade dagen. Och sen spelar vi ungen istället. Så fick jag se frugan dö ännu en gång. Det var inte roligt. Det var inte trevligt för fem förbannade öre. Shut up. nu ska vi... sitta och titta på mitt tangent. Jag ska snart byta ut det. Fått nytt av Rockat här som vi ska göra en liten review på, tänkte jag. Längre fram här nu är det Rockat jag har här också. Men jag ska få ett annat. Ny mus också. Spännande. Om jag inte minns fel, nytt headset också. Så, vi skall skaliosus. Så, kolla, nu är här öppet för att vi öppnade den. Är det någonting vi kan göra här? Nej, där måste... tjejen måste ta den. Bruden alltså.
Tjejen måste ta den. Vad ska hon in där och göra? Jag vill inte spela om hennes dag bara för att få en jävla achievement att ta den. Men det måste ju vara någonting med ungen här. Kan vi gå in här? vi kan ju... ta den. Vi kan inte titta på den då. The boy who lost his friend. Det, oops, sorry. Oartig jävla unge. The boy who lost his friend. Kan vi inte gå runt på något sätt? Det är fortfarande, alltså det ser ju ut som att... Det ser ut som att det är ett hus och lite sådana grejer ner där också. Men jag vet inte. Det kan vara kosmetiskt att det är något sådant där alltså. Men jag vet inte. Ja, ungen får inte leka med hunden. Men då får ju hon... jag är... Vad är det med han öppnade eller gjorde? Är det någonting de har gjort i den här förbannade ungen? Öppnat den grinden går inte. Nej, alltså det enda lösningen jag kan komma på det är att vi måste ändra på båda de här. För att nu har vi låst upp jägaren ju. Vem är det? Det är gubben va? Ja. Ja, men det är precis som att vi ska kunna spela honom också. Men det enda jag kan komma på nu. Nu ändras hennes historia. Men nu kan vi spela som jägaren, så där är ju en möjlighet att saker går ändå. Eller vad kan förändras? Vad kan förändras? Okej, okay, hon vill ha den. Nej. Okay. Nej, det är... Alltså, det är roligt hur de pratar. Så då blir henne sån avsurad. Jag vet ju att frugan kommer dö, men eftersom vi kan spela som jägaren så kan det bli annorlunda. Jag vill inte se detta igen. Nu är det ju en kombination av de tre som sker, men det kvittar ju. Alltså, det blir ju den liksom, som jag inte vill se. Okej, om vi då spelar han här nu, när hunden är fri, vad händer då? Kan vi hämta hunden innan ungjäveln börjar leka med honom? Det är det jag undrar, för då måste... Nej men, då har ju ungen den igen. Det är svårt. Ut med dig. Tack. Det är ingenting här inne. Hej. Hej. Nu är hunden här. Oj, nu flög inte den upp i trädet. Men vänta, kan jag... Vänta. Vad hände här? Det var bara ett... kan hunden... vänta nu här, skulle jag stoppa honom? Nu är den där. Jag har en idé. Nej, det går inte. Ja? Var är det han? Jag vill ha hunden. Här borta. Nu ska vi se. Var är den? Okej. Okay. Jag får nog vänta. Jag måste nog försöka tajma det. Men jag vill ha hunden där. Jag vill inte ha hunden här. Mm, vi får se. Vilken ordning jag ska göra saker, hur jag ska ta det. Så. Nu ska vi in och... vänta! Ingen... Hunden kan inte stå vid dem där det är sådan. Ja, skjut! Badunk! men vart drar han... What? Okej. Okay. nu, jag trodde han skulle flyga andra hållet. Men där är hunden ju. Mm. Men det här har ju inte hjälpt mig någonting alls. Hunden kan stå här. Ehm.
min hals. Jag vet inte riktigt vart jag vill locka den här jäkla fågelsaken. Eller hur jag ska... Wagga, wagga, wagga. Ät fågeln! Nu är den där! Här har vi nog inte... Har vi haft den här innan? Nu måste jag... Är det någonting... Vänta, vänta, vänta. Är det där en ledtråd? Träd? Där är en pil att där är träd åt... Ja, men vänta, vänta, vänta! Flyger han bortåt nu istället? Ja! Ja, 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 ja! Hej. Hi och goodbye. Och nu då? Självklart. Okej. Nej. Vad coolt. Nu kan vi gå och titta där som jag alltid velat göra. Men kan vi få hit hundjäken? Han får inte vara där. Nu måste jag fundera lite. Vi börjar med att ropa hit hunden. Mm. Vart vill vi locka den här kakaduan? Förbannade jävla kakaduan. Här är ett träd här. Jag tror att vi vill ha han här. För att vi vill ha fågeln bortåt. Från det där stupet. Och skjuter vi där så kommer han att flyga dit. Jag måste gå förväg och titta lite här nu. Kan vi... Vänta, vad vill... Där är ett rep till! Vad fan var det som lät? Vänta. Andra fåglar. Ser ni där ett rep till? Det är skitbra. Det här är ju... Alltså... Vilken glädje. Vänta nu här. Den öppnas från fel sida. Den då? Ja! Så att vi ska ha hit henne sen. Alltså jag har ju klurat ut hela spelet nu. Så, nu kan hon komma in där. Vad vackert det är. Ah, jag måste ha hit ungen också för att ta ner krukan med bollen där. Okej. Någonting. Jag tror att det är någonting där utanför. Jag måste ha ungen där också för att... Ah! Jesus, vad de... Kliv över! Okej, okay, ja, nej men jag har ju löst en del i alla fall. Hunden, du sitter där va? Ja. Alltså bara jag låst upp detta området. Så blir det en helt annan grej på spelet där. Vänta nu här, var är träd där också? Ja men om du... Kom hit här. Kom. Så, vänta. Det lät som det var jättemycket vackrare än vad det var. Här har jag inte sett. Har vi någonting? Oh, en secret sådan. Jag kan springa upp med ungen sen. Så frågan är vem vi måste köra. Okej, okay, vad? Ja, men så... Ja, nu. Inte tillbaka bara. Nej, inte tillbaka, sa jag. Och hunden kan inte sitta där. Nej, men om hunden sätter sig här då. Det här kommer ta ett tag. Okej, jag är faktiskt lite låst här för att står hunden där så flyger fågeln dit. Om hunden är där så flyger fågeln dit. Så att... Ja. Jag hade behövt 200. Nej, nästa avsnitt kommer att bli sista, hoppas jag, för att då ska jag bara precis gå och hoppa lite mellan karaktärerna. Vi har ju... Nu ska vi se här. Vi kan inte öppna den. För han hör något prassla och så blir han helt sån här. Men vi behöver ungen för att välta ett par sådana. Innan vi kan köra vidare, tror jag. Men frågan är hur jag avslutar med han här. För att det kvittar ju, vad fan jag ställer hunden så händer det ingenting.
Alltså... Mm. Vi måste ju ändå se slutet nu när... Ja, men det vet vi ju för sig vad som händer. Men ja, nästa avsnitt, då kommer jag pausa jättemycket. Och sen kör vi nästa som sista då. Så ta ett lugnt, ta ett hårdrock och en anketastisk dag. Nu kommer mitt intro! Utro! Utro!